Linjen Elgård genom punkten negativ 9 och 2 och är parallell med linjen 10x plus 2 i minus 15 är lika med 0. Beräkna x-koordinaten för den punkten där linjen L skär x-axeln. Det betyder att vi har x där och sen 0. Det var den som vi skulle leta efter, den här punkten. Eller x-koordinaten där. Men det skulle vara parallell med den här. Så vi måste leta efter k-värdet på det först. Så har vi 10x är därmed 2y minus 15 är lika med 0. Så har vi minus 10x där plus 15. Minus 10x plus 15. Så har vi, den är 0 där. Så har vi 2y är lika med negativ 10x plus 15. Dividerar med 2, dividerar med 2. Så har vi y är lika med negativ 5x. Är därmed 7,5. Någon kom. Men jag ska repetera. Vårt k är negativ 5. Så k är negativ 5. Nu kan vi använda den här för att leta efter m. Okej. Okay. Så har vi i. Är lika med negativ 5x. Är därmed m. Okej. Okay. Så. Då har vi 2. Är lika med negativ 5 multiplicerar med negativ 9. Där. Är där med m. Då har vi 45 plus m. Minus 45 där. Minus 45. Så har vi m är lika med negativ 43. Då har vi negativ 43 där nu då. Så har vi i är lika med negativ 5x. Minus 43. 3. Alltså negativ, negativ är ju positiv. Nu ska vi leta efter när i är 0. Så i är 0. Så negativ 5x minus 43. Så plus 43 där. Eller, det behöver vi inte vara. Det är den som vi... Plus 5x är vi där. Så 5x är lika med negativ 43. Dividerar med 5. Så har vi x är lika med... 40, där är 8, negativ 8,6. Så den som ska stå här är negativ 8,6. Så